trevligare. Välkommen till TV-arkens webb-TV. Vi är på Sjöhamra och jag har med mig en underbar gäst. Och jag är så tacksam för det, Dan Johansson. Tack. Som är här och har en konferens, en helg och predikar utifrån det han har studerat i Bibeln. Han har studerat grundigt om Israel, ändens tid, skapelsen, historiska fakta och det profetiska ordet, ja, kan man säga. Ja. Och vi ska få lyssna till Dan Johansson och hans stora källa av kunskaper, men alltså, vi får nästan begränsa lite eftersom det är så mycket. Allra helst så skulle jag vilja börja med skapelsen. Och att vi fick de stora linjerna och de stora överdrag eller så här helt fram till den nya skapelsen. Okay. Men vi får hoppas och tänka att det får ligga som en underton i det vi talar om. Om vi börjar med dig då, du har en, hur var det som att du fick en sån här hunger efter det här och veta sanningen? Ja, då måste jag gå tillbaka till 1930, jag är född på 30-talet. Va? Pappa och mamma var från början frälsningssoldater. Och pappa han ville veta mer om Bibeln och han upplevde att han fick ingen bra undervisning. Så kom den i musikkåren där pappa var med en dag och slängde till han en tidning och den hette Vakttornet och vakna. Och så han, du som vill veta allt, här har du svaret på allting. Och pappa studerade den där och tyckte att det här var ju fantastiskt. Det var ju de svaren som han hade sökt efter. Så att pappa och mamma lämnade Frälsningsarmén och blev Jehovas vittnen. Nu är vi framme på mitten på 30-talet ungefär. Sen föddes jag i slutet på 30-talet och jag växte upp då i den här rörelsen. Drillades och trimmades i deras läror, deras strategier för bokförsäljning och tankar och evangelisation, organisation och allt det här. För de tar ju upp mycket intressanta ämnen. Ja. Men så är det lite felaktigt. Mm. Men det är i alla fall belyst, de här intressanta ämnen. Absolut. De följer ju händelserna i världen väldigt noga. Va? Men felet är ju att man då inte, eller man tror att Jesus redan har kommit. Han kom ju då, först trodde man att det var 1878 han kom och sen kom han ju bara på 30-talet och nu säger man att han kom någon till 1980. Men jag har lämnat det där, det är ju 60 år sedan va, så att jag har lämnat det där. Va. Ja, men på den tiden när vi var med då fick vi ju lära oss ersättningsteologin. Det betyder att jag var till exempel jude. Vi var de nya judarna och organisationen, det var ju löfteslandet och vi levde bland alla dessa lyckliga människor. Va? Mm. Och 1948 hade ju då Israel fått tillbaka landet. Jerusalem var huvudstad igen. Och det där slog ner som en blixt att det fanns ett Israel där nere. Jag var ju liksom en del av Israel, trodde jag. Och jag och även min far naturligtvis började studera de här tankarna. Vad säger Bibeln om Israel och Israels framtid? Och
Jag blev ju klar över att det jag hade trott, det var ju en villolära alltihopa. Likadant som den kom mycket ur katolska kyrkan. Jag förvånade hur mycket som är lika liksom i de här frågorna. Så att jag började dra mig undan. Och du vet, där går man ut och knackar dörr varje vecka. Och man går på möten och det är för statistik. Du sitter där med ditt registerkort. Dan Johansson, hur många tidningar jag har kört. Hur många dörrar jag har knackat på. Hur många timmar och så vidare och så vidare. Och så lämnar man in det och de såg ju snabbt att mina siffror, de gick ju ner så här. Ja, ja. Så då kom ju ledningen i församlingen. Man har ju en domstol kan man kalla det i församlingen. De säger då, kan vi få prata med dig? Vad är orsaken liksom att det går så dåligt? Och jag fick ju säga då att jag tror inte på det här längre. Utan Israel, det är Israel. Och Jerusalem, det är Jerusalem. Nej, sa man så här. Du vet, Jerusalem, det är det som är där uppe, det är inte där nere. Det där, det är djävulens bländverk bara för att människor inte ska se vad som håller på att ske där uppe då, va? Ja, men det, så här, inte kan det vara det där uppe, för det står ju att på hästarna så bjällror ska det stå helgad åt Herren. Det finns ju inga hästar där uppe, så nej, men häst betyder inte häst, va? Utan häst betyder kraft och allt om man ens sa, va, så betyder det inte det det stod, utan det betyder allt, man kallar det för allegorisering. Ja, det är det jag känner igen liksom, när jag pratar med någon från Jehovas vittnen, så är det liksom ofta jag hör, ja men det betyder inte det. Nej, precis. Ja, men de 144 000, de ska vara inte liksom rena helgad, ja. Och inte varit med någon, ja, kvinnor, ja. Men då så får jag höra, nej, men det betyder inte det. Nej, det är en typisk argumentation. Det man läser, det betyder inte det, utan det har alltid en annan betydelse. Mm. Och för mig är ju bibelordet det jag läser. Jag tror som det står och jag gör som det står och jag får som det står. Va? Ja. Så att vi lämnade, jag och min fru. Och det här är en väldigt tuff process, därför att man säger då att om en person lämnar till exempel, så säger man att vi får inte som i gamla testamentet stena dem till döds, utan för det tillåter inte lagen i Sverige eller Norge, va? Utan vi får behandla honom som om han vore död. Ja. Så när jag mötte goda vänner, jag hade hela mitt sociala umgänge i församlingen, kände ju inga andra, vi var i en sluten krets, va? Ja. Så gick han ju över på andra trottoaren, fick inte hälsa på mig eller någonting. Ja. Så du gjorde det som Bibeln säger, lämna, ja, allt för att försaka allt för, ja, att följa mig. Ja. Mm. Och vi hade tur. Man kom ju då inför den här domstolen i förhör. Va? Och då var jag ju ny på frälsningsvägen, så jag hade svårt att ha alla argumenten. Hade jag haft det samtalet idag, 60 år senare, då hade utgången blivit där. Men jag hade tur att få börja jobba utomlands. Så vi lämnade Sverige 58. Samtidigt som vi lämnade Jehovas vittne, va, och kom tillbaka 1971. Och under alla de åren så studerade vi ensamma, min fru och jag, bibelordet och bad. Vi gick inte till någon kyrka eller församling. Därför att vi var ju hjärntvättade, va? Mm. Det var ju helt omöjligt att gå in i en kyrka alltså. Men vi fick alla dessa 20 år ensamma med Herren. Och när jag kom tillbaka till Sverige 71, så mitt bibelstudium sa mig liksom att är det någonting jag nu skulle kunna bli, så var det pingstvän. Så mycket hade jag förstått av bibelordet. Va? Och omkring 1980 så började vi be intensivt till Gud, och så sa vi så här, frågan var: var vill du ha oss någonstans? Och det kom genom ett tungotal och uttydning, så fick vi, där ska ni vara, och där kom vi in, fick öppna dörrar liksom. Så där. Jag kan tänka mig att det handlade om att där ni kom så var ordet, vad som står i Bibeln, ja, alltså att det var viktigt, att det, de går utifrån vad som står i ordet. I statskyrkan i Norge till exempel, så
så är det väldigt influerad av katolska traditioner när de driver med barnedop, och det gör de också i svenska kyrkan. Ja, så men i pingströrelsen tror jag, och i frikyrkesammanhang så handlar det om vad som egentligen står i ordet i alla fall. Ja. Och där fick vi som sagt ett tungotal med uttydning, och det var bara vidöppet. Så att sen den tiden, mitten på 80-talet där, så tillhör vi då en lokal församling i Malmö där vi bor. Va? Ja. Så det är i korta drag. Men sen så tänker jag, det här var ju under kriget också. Det måste ju ha betytt ganska mycket, det som hände under kriget. Och som du sa, Israel blev upprättat som en egen stat utifrån. Det var ju väldigt... Man har påverkat väldigt. Absolut, och det krävde ju intensiv bön för att Herren skulle stå bi Israel. Ja, det visste vi ju. Vi visste ju så att säga genom ordet vad slutfinalen skulle bli, och att Israel skulle bli räddat och frälst och allt det här. Så att det var väl liksom bara att tjata på Herren. Glöm inte Israel nu, och stå vidare nu i Israel. Och så vann de ju då den ena segern liksom efter den andra, kan jag säga, vid de här attackerna som de fick uppleva. Så att, ja. Ja. Det med Israel. Du har ju skrivit massor med böcker, flera böcker. Du har skrivit om Israel, och du har också skrivit om endetiden, som det heter på norska, vad heter det, den slutliga tiden kanske det heter. Och du har skrivit om Egypten. Det är jätteintressanta böcker, och du har skrivit om Egypten, så jag ser fram emot att studera den här, för att här är det ju alla våra fiender, och man kan lära så mycket när man ska vad är det vi egentligen står emot, vilka andemakter är det vi står emot. Och här har du en bok om uppenbarelseboken, där du har kommenterat hela uppenbarelseboken. Helt fantastiskt. Ja. Och alla dessa böckerna, här är det en bok om ersättningsteologin. Ja, alltså det där är en bok som togs fram för att gå emot alla lögner mot Israel. Så den är alltså ett försvar för Israel. När man säger att Israel är en apartheidstat, eller Israel stjäl vårt vatten, och Israel har tagit vårt land, och lögn efter lögn efter lögn, och ersättningsteologi. Va? Så att den boken är oerhört värdefull. Ja. Den här boken är polemisk på det viset. Det har ju kommit, som jag tycker, en villolära som säger att Israels barn, de gick över Röda havet vid Nuweiba och över till Saudiarabien. Och den har blivit väldigt omhuldad. Det var en pastor i Amerika som kom på den här tanken. Va? Mm. Och för mig är det en ren villolära. Men idag verkar det som alla tror att Israel vandrade runt i Saudiarabien i 30 år. Va? Men det finns inte ett enda bibelställe som säger att Israels barn var i Midjans land. Nej. Ja, men så har det blivit en trend, och så tror alla det. Så att den där boken, där vill jag visa vad Bibeln säger. Vad gick de för vägar, och vad hände under de här åren de vandrade runt? Men vad menar du då? Är det att havet törkade ut och att inte de delade jo, havet? Jo, men det var inte Röda havet. Nej. Där nere vid Aqaba. Ja. Alltså Aqaba-viken. Utan det Röda havet, vet, det är ju delat så här, va? Och det går ju upp efter Suezkanalen ungefär, va? Så det var där uppe de gick över. Ja. Och jag menar, det står ju i fjärde Mosebok, kallar det för kalendern. Uttågets kalender, så ska man hitta det snabbt här. Dag 1 till exempel, så står det tydligt här i vers 5 att då gick de från Rameses till Sukkot. Dag 2 gick de till Sukkot till Etam, och dag 3 gick de från Etam till Pitairot, och där gick de genom havet, va? Mm. Sedan är det 3 dagsresor ner till Mara. Jag har ju stått på alla de här platserna, va? Mm. Så på de här 3 dagarna, att de skulle ha hunnit då genom hela Sinaiöknen och bort till Röda havet vid Aqaba-viken.
De kom ju dessutom fram på den, de var ju vid Sinai vid den 15:e dagen, va? Så att övergången, att den skedde vid Noveiba som en del nu tror, va? Det är alltså en, kan jag säga, Ron Wyatt tror han heter, en pastor som kom på den här idén, va? För mig är det en ren villolära, va? Och det är det jag tar upp här för att visa. Och den villolära, är det för det att du då tror de att det då var vattnet så grunt att man kunde gå där? Ja, uppe där de gick över, där var det inte särskilt djupt. Kanske några meter bara, va? Men och det vet man. Men idag är det torr mark. Genom landhöjningen så är det torr mark idag, va? Ja. Men när vi Noveiba, där går ju den här pucken som man säger. Den är ju på 300 meters djup. Som då skulle ha skilt vattnet åt. Jag kanske inte behöver gå in på just det, va? Men jag går emot det jag kallar villoläror. Ja, ja. Och, men jag bara tyckte det var så intressant att läsa, för det att när Moses blir bett om att räcka ut handen så vattnet ska dela sig, så går det ända tillbaka till Adam. Det var inte Mose, det var Josua-boken. Är det Josua-boken? Ja, men det är nog helt annat. Ja, men jag tycker det är intressant. Ja, det är det. Ja. Det du citerar nu det är Jordanflodens backning, inte vattnet, utan det är Jordanflodens backning. När Josua står nere vid Jordanfloden, va, så ger han ju order om att de ska ta stenar ur floden och lägga upp ett stenrös på andra sidan. Samtidigt ska de bygga ett stenrös mitt i floden. Och när han gjort det och prästernas fötter bara nuddar i vatten, så stannar Jordanfloden och så drar den sig tillbaka till en stad som hette Adam. Aha. I ett område som heter Saretan. Mm-hmm. Och det är alltså en bild på när blodet nådde dödsfloden. Man kallar ju Jordanfloden för dödsfloden, och mänsklighetens lopp ner mot döda havet. Ja. Då när de rör vid det så stannar vattnet. Och det är alltså det Paulus tar upp i Romarbrevet 3. Va? När Gud gav anstånd under uppskovets tid. Han kunde ju inte under hela gamla testamentet försona synden. För Jesus hade ju inte dött. Ja. Utan man hade ju offer och offer och offer och offer. Va? Så det som Josua-boken skildrar här, övergången av Jordanfloden. Det är att visa att Jesu lösenoffer, det gäller retroaktivt ända tillbaka till Adam. Plus att det gäller i framtiden, fram i våra dagar och i dagar som ligger framför. Så övertåget av Jordan, jag stod där återigen, jag har varit många, många gånger i Israel. Stod återigen vid den platsen. Ja. Det är grundordet hebreiska. Om du frågar, talar du hebreiska, ivrit, så svarar jag nej då. Det har sitt grundord i avar. Avar betyder de som var med och gick över. Det är därför som hebreerbrevet är till judarna. Hebre, ivrit, avar, de som var med och gick över. Det var till judarna. Så det har ingenting med Röda havet att göra. Nej, det är inte Moses, det var Josua. Ja. Ja. Jag har inte allt det här klart för mig, men jag har fått med mig bitar och jag tycker sådana bitar är jätteintressant. Ja, oja. Till exempel hur man kan säga att när man går över så är det dopet och alltså det här bilden på det då. Så. Absolut. Och att hela boken är ett stort, alltså allt har en sammanhang och allt är ett stort bild på Jesus. Ja. Och apropå det då, så i Uppenbarelseboken så står det om de två vittnena. Ja. Och då tänker jag att det är inte mina tankar, jag har fått det från någon, men att det är Nya och Gamla testamentet. Ja. För det kan stämma. Vad tänker du om det? Ja, jag tror inte det. Nej. För Jesus låg ju död i 3 dagar och så stod han upp igen. Ja, det gjorde han. Ja. Utan jag tror ju att Uppenbarelseboken visar ett faktiskt skeende. Jag tror att de två vittnena, jag brukar kalla dem för Guds superevangelister i den sista tiden. Va? Mm. Och det är kapitel 11 i Uppenbarelseboken. Jaha. Och de här två vittnena, om vi bara tar det står ju sen i den här boken alltihop. De här två vittnena, de ska alltså vittna.
Och i den andra versen står det då att det är i staden och de ska trampas av dem i 42 månader. Och där ska han låta mina två vittnen profetera under 1260 dagar. Det är 3,5 år, va? 42 månader, tider och en halv tid. Herren använder olika uttryck för samma sak. Va? Och så är de där och vittnar. Femte versen, om någon vill skada dem så kommer det eld ur deras mun och förtär deras fiender. Och så går jag vidare, sjunde versen. När de har fullbordat sitt vittnesbörd ska odjuret, det är jag säker på att det är antikrist det handlar om, va? Ja. Stiger upp ur avgrunden, börjar krig mot dem och besegrar dem. Och nu ser vi, nu är tv-kamerorna på där nere i Jerusalem. Nu är det direktsändning, va? Deras lik ska ligga på gatan i den stora stad som på andligt språk kallas Sodom i Egypten. Och där deras herre blev korsfäst. Så det är såklart att det är Jerusalem det handlar om, va? Så de här två superevangelisterna, de kommer alltså att bli dödade inför tv-kamerorna. Deras kroppar, döda kroppar, ska ligga där i Jerusalem till hela världens beskådande. Va? Och sen i den tolfte versen, då hörs det en stark röst från himlen som säger: kom hit upp, och så steg de upp i ett moln och så blev det en våldsam jordbävning. Va? Mm. Men det kan absolut stämma det, att det här är dessa två olivträden och de två ljusstakarna som står inför jordens Herre, att det är det gamla testamentet och det är det nya testamentet som kommer in i templet till judarna, eller till Israels folk. Och så det står ju också att vi ska predika evangeliet till hela folket, och att alla kommer att se det. Ja, jag tänker att det kan, för Jesus är ordet och ordet är både gamla testamentet och nya testamentet. Men okej. Okay. Och så tänkte jag på att du har också skrivit mycket om judarna i Israel, Israels folk. Och jag har inte den boken här nu. Och men där har du skrivit alla högtiderna. Ja. Och det är som du sa till mig tidigare att det är skillnad på judarnas högtider och Herrens högtider. Ja. Och då har jag en fråga. Skall kristna fira de judiska högtiderna eller Herrens högtider? Herrens högtider framförallt, om vi håller de judarnas högtider, det är dels är det ju Herrens högtider som de firar, men så har de ju där Tobishvat och de har Yom Hatzikaron och Yom Jerusalem, de har en mängd andra högtider också, va. Men vi firar ju redan till exempel påsk och pingst som kristna. Det är bara det att i vår tradition så firar vi ju inte då det osyrade brödets högtid där påsken ju ingår då. Va? Och vi firar ju inte viftofferkärven som ingår i allt det här som är oerhört viktigt. Va? Så jag kan ju bara med sorg beklaga att vi inte är vakna för de Herrens högtider fullt ut. Va? Ja, men jag tror att kanske i framtiden så kommer alla kristna som lever att medlemmen tvingas in och göra det. För det står ju i Zakaria-boken att under rikets tid så ska ju alla hedna folk varje år fara upp till Jerusalem för att fira tabernakelfesten. Och över det folk som inte gör det ska inget regn falla, utan då ska de drabbas av hungersnöd. Va? Och det tyder på att det kommer att ske en förändring. Mm. Jag skulle önska att vi firade påsken, om vi säger, mera noggrant. Började jag med den tionde nisan när pappa går ut och hämtar ett felfritt lamm i fårjorden. Va? Det är exakt samma datum som Jesus rider in i Jerusalem. Han är där under 4 dagar, betraktas av hela stadens befolkning, samtidigt som pappan i fårjorden kollar det här lammet att det är felfritt. Va? Och på den 14:e dagen slaktas lammet, och på den 14:e dagen i nisan dör Jesus. Och nästa dag, den 15:e nisan, då, för dagen slutar ju klockan 18 i Israel, va? Sen är det en ny dag. Klockan 15 då innan säger han ju till rövaren på korset att sannoliken säger jag dig, idag, den 14:e nisan, ska du vara med mig i paradiset.
Så det händer alltså mellan klockan 3 och klockan 6. För nästa, efter klockan 6 är det den 15 Nisan. Dagen startar klockan 6? 6. På eftermiddagen? Ja. Då startar det judiska. Ja. Och påsken startar med palmesöndag? Ja, när han rider in. På palmerna? Ja, men egentligen den 10 Nisan, ja, när han rider in i Jerusalem. Ja. Och så är han de här 4 dygnen i Jerusalem. Precis som i fårjorden där fåraherden hade där offerlammet under uppsikt. Det skulle vara felfritt. Va? Mm. Och under de här 4 dygnen i Jerusalem hittar man ju inget fel på Jesus. Utan man anlitar ju falska vittnen och allting för att tala om att han är liksom, det är fel på honom. Han är inte värdig och allt det här. Så han blir anklaget, ja, och svartret. Ja. Men det finner ingen fel. Och så på den 17 Nisan. Det är den dagen när prästen går in och viftar viftofferkärven, förstlingskärven. Det är det samma dag som Jesus uppstår, som förstlingen ifrån de döda. Är det Kristi uppståndelsedag? Kristi, ja, himmelfartsdag heter det på norska. Nej, inte himmelfartsdag. Det är 40 år, 40 dagar senare. Före påsken, före pingsten. Okej, okay, så den 17 Nisan är uppståndelsedagen. Ja, förstlingskärven. Så han står upp igen från de döda och så är han på samman med sina lärjungar. Ja, i 40 dagar. Ja, okej. Okay. Så ja, det är förstlingskärven. För i dina böcker så hittade jag det här är 7 av Herrens högtider. Ja. Och påsk och pingst firar vi ju. Ja. Och det är ju också sånt som står i Bibeln. Och så finns det, det har jag väl kanske skrivit upp det, att du är det osyrade brödets högtid och förstlingskörden. Ja. Och där hänger de ihop med påsken. Det är ju, hela högtiden heter ju det osyrade brödets högtid. Okay. Och där är påsken en del av den. Mm. Och sen förstlingskörden och det här. Och så är det veckofängsten och det är det samma som pingst. Pingsten, ja. Och sen så går det 4 månader, ja, och då är det basunklangens högtid, ja, försoningsdagen som är Jom Kippur, ja, och lövhyddohögtiden. Och du hade en intressant tanke om dessa här högtiderna. Ja, de här 3 sista högtiderna då, de firar ju vi som kristna inte. Det ingår inte i vår tradition liksom att fira det, va? Men det är ju Herrens högtider, så de rullar hela tiden, va? Och om jag då, jag brukar skämtsamt säga, i huvudet på en gammal gubbe då, va, så kan jag tänka mig, jag säger inte så klart det, men jag kan tänka mig att basunklangens högtid är den dag då Jesus hämtar brudeskaran till sig. Eftersom det talas om basunklang och en överängels röst och allt här, va. 10 dagar senare är det Jom Kippur, den stora försoningsdagen. Och det är den dag som jag tror, och det är många med mig, jag har inte hittat på det här själv, utan jag läser ju böcker jag också. Ja. Den stora försoningsdagen är då den dag då Israel blir frälst. Okay. Hela. Det är Jesaja som säger, kan då ett folk födas på en enda dag? Mm. Och jag tror att det är den dagen. Okay, någon gång i framtiden. Det ingår ju också i ersättningsteologin, eller den som är sanningen, det, som inte är ersättningsteologin, ja, ja, att Israel kommer bli frälst. Amen. Och det tror jag är väldigt logiskt, för ja, Gud har brukt en hel bibel på, ja, att rädda sitt folk. Ja. Så ja, han ska komma ju inte. Ja. Nej, det gick inte. Ja. Ja. Ja, men där tror jag kan, men det är inte säkert att det då i framtiden att han hämtar församlingen då och så 10 dagar senare blir Israel frälst. Det kan ju gå ett helt år kanske till den dagen. Mm. Så man ska inte lägga fast datum där. Nej, det är tanken. Man kan kanske, man, det står ju studera ordet och man, ja, får på en måte begrunda det. Men ja, du också säger det i den här boken att det finns ju flera sätt att se på det här på. Ja. Du säger det att han ska hämta församlingen. Ja. Men det är ett stort kontroversiellt ämne, ja, ja, och vi kan inte veta helt, men jag är intresserad av att studera så mycket som möjligt så att jag har grundlag för mina tankar, ja, men det står ju då att Jesus kommer och alla ska se det. Mm. Alla ska se han. Se han, ja. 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 Och då det är bara en dag. Mm.
Alltså då skulle vi ha haft mera tid på oss, va? Jag vet att det finns, och många säger det till min fördel, att jag redovisar de olika tankarna som finns. Och samtidigt talar jag om vad jag tror. Ja. För, någon av de tankarna tycker jag det är plausibelt. Det är så här det kommer att gå till. Mm. Om vi börjar med att spalta upp det här, va? Mm. Någonting som jag tror de flesta är överens om, det är att den här tidsåldern avslutas med en tidsperiod på 7 år. Den 70:e årsveckan, alltså Daniels 70:e årsvecka. Och det är inte så länge till heller. Som den kan börja, ja, 5-10 år kanske, jag eftersom vet inte. Eftersom att det står att vi vet inte när Herren kommer tillbaka. Nej, nej. Han kommer som en tyv i natt, men för ja. Vi som är frälste så, kommer, så är det ingen överraskning. Vi, för vi ser när sommaren är nära, kan man säga det så. Ja, kan man säga. Och det är också massor av saker som tyder på att det inte är så länge till eftersom han säger i sitt ord, och det var du inne på. Du är inne på det i dina böcker, men också igår när du hade det här. Precis, jag tog upp det. Ja. Ja. Okej, okay, då kan vi gå vidare. Ja, men om vi kan slå fast liksom att den 70:e årsveckan, det är en period på 7 år. Ja. Och då finns det olika teorier. En teori säger att det är antikrists regeringstid, och det tror jag. Han ska regera 7 år. En del säger att det är också vedermödans tid. Det tror inte jag. För mig är antikrist under de första 3,5 åren en succépolitiker, vem han nu är. Va? Och den sista halvan, som jag förstår det, va? Är vedermödan. Och för att Gud vill klargöra det för sitt folk, så säger han, dels anger han det som en tid, tider och en halv tid. Det är 3,5 år. Och det fattar inte alla, va? Då säger han att den är 42 månader. Det är 3,5 år. Han säger att den är 1260 dagar. Det är också 3,5 år. Ja. För att betyga liksom att vedermödan, det är den här biten, va? Men naturligtvis kommer den här världshärskaren att öka i sin makt. Och men får jag fråga och stoppa dig? Ja. För det står ju i Matteus evangeliet 24, kapitel 24, att först ska han träda fram, ja, och sen ska Jesus komma. Ja. Är det där du är? Ja, nu kommer han, nu träder han fram. Ja. Nu träder han fram, va? Mm. Och eftersom vi inte ska vara med i vedermödan, vi kommer inte under någon dom som det står, va? Utan vi skulle alla dömas. Det heter Bema, och det är en frikännande dom. Vi kommer icke under någon dom, det heter krisis. Och där torskar man dit, där blir man fälld som syndare, så att säga. Så betyder det, eftersom vi inte kommer under den här som kristna, så här någonstans i den här framträdande processen, där tror jag att Jesus hämtar församlingen till sig. Därför att här är vi inte med. Och det är ju samma sak i Uppenbarelseboken till exempel. I de kapitel 2 och 3 talas om de 7 församlingarna. Va? Och det är också en tidsskala på hela kristenheten. Eller vad ska jag säga, församlingens eller andens period här. Jag tror jag såg det in i den här boken. Ja. Det var jätteintressant. Ja. Ja. Och där är vi nu. Vi lever nu alltså i slutet på det tredje kapitlet i Laodikea-församlingen. Så hit fram finns ordet ekklesia 20 gånger. Från kapitel 4 finns det inte längre. Och jag tar det som ett omständighetsbevis för att här under Laodikea-perioden som vi nu lever i, va, där hämtar Herren hem sin församling. Där. Och det kommer jag ta upp nu i kväll i undervisningen. Va? Ja. Många blandar ihop bibelställena. När han hämtar brudeskaran till sig, så sker det helt i tysthet. Och beviset för det är alltså, om du, ja, vi kan ju ta lite av kvällens predikan då, va? Om du går då till exempel till första Korinthierbrevet, till 15 kapitlet. Det här var alltså, det är ingen nytt med det, va? Det här pratade man om i församlingarna på den tiden. Ja. Och Paulus gick in alltså och svarar på deras spörsmål. Första kor 15. Då står det här, jag går ner till den 51, alltså det är hela uppståndelsen, va? Mm. 51 här. Vad jag nu säger er är ett mysterium.
Vi ska inte alla dö, men vi ska alla förvandlas i ett nu, på ett ögonblick, vid den sista basunens ljud. Ty den kommer att ljuda, och då uppstår det döda i oförgänglig gestalt, och vi förvandlas. Om vi tittar nu kort på det här, det som händer här, det sker alltså, som han säger, i ett nu. Det heter på grekiska då, heter det atomos. Det går så fort, va? Så är församlingen borta. Det som har hänt här är först att de döda, de uppstår i oförgänglig gestalt. Det är de som idag finns i paradiset. De får nu det Bibeln kallar för en oikoterion, alltså en härlighetskropp. Det var den Jesus hade när han gick genom väggar och dörrar. Och han hade ju denna oikoterion. Va? Ja. Och när de då har fått den kroppen, ja, och vi lever, du och jag, va? Vi kan inte åka så här. Då får vi uppleva samma förvandling. Så att vi tillsammans med dem som har uppstått, så rycks vi upp för att möta Jesus på skyn. Och det går så fort. Vi har ett webb-tv-erbjudande till dig som ser på. Och om du vill så in 500 kronor till Arkens arbete, så vill vi tacka dig med en bok. Det är denna gången, denna veckan, Radikal kristendom av Jonathan Conrad. Jonathan Conrad har en överlåtenhet till Jesus. Och han längtar alltså efter att vi allihopa ska lyda missionsbefallningen och med frimodighet förkunna Jesus som det enda svaret på de behov som finns i vår ofullkomliga värld. Och den här boken är verkligen en bra bok. Så om du skulle vilja ge till Arken en gåva på 500 kronor, så vill vi tacka dig med den här boken då. Och för att du ska kunna ta del av det erbjudandet, så behöver du antingen ringa in till oss med ditt namn och din adress, och där ringer du in till oss på 08 588 840 98, och du kan också skriva till oss på e-mail info@arken.org. Och sen om du skulle välja så in i Arkens arbete med 1000 kronor, så har vi två böcker som vi vill skicka till dig som tack. Den ena är Vägen till ett helat känsloliv, och Mary Alice Isley, hon berättar i den här boken då, att du kan se närmare på dina känslor. Vad är det egentligen dina känslor säger? Bekymrar du dig? Och brottas du med känslor av misslyckande? Och den här boken då uppmuntrar dig till att identifiera källor till destruktiva vanor och reaktioner, och avlägsnar osund skam som förvränger din identitet. Den uppmuntrar dig till att bli andligt mogen och känslomässigt sund, och gå mer djupare in på hur du kan utveckla din relation till Gud och till andra människor, och hur du kan då uppleva en djupare känsla av helhet. Och vi har bara bra böcker här på Arken, så den här är också ganska bra. Och den andra boken då i det här erbjudande, om du vill ge 1000 kronor, så är det då den här boken som heter Möte med det profetiska av Paul och Kristina Ang, som vi vill skicka till dig då. Det profetiska är ju ett väldigt intressant tema. Och den här boken, den gör att du får ta del av det här parets lärdomar och djupa bibliska sanningar. Så om du känner att du är intresserad av den här profetiska tjänsten, så
ska du läsa den här boken. Och som sagt, för att ta del av det här erbjudandet, 2 böcker till 1 000 kronor. Eller ja, jo, då är det telefonnummer 08588-84098 som du behöver ringa, så att vi får veta din adress och vem vi ska skicka inbetalning information till då. Och sen annars så kan du också skriva till oss på e-post eller e-mail. Det är som sagt info@arken.org. Tack så mycket. Gud välsigna dig. Men det står det också i Matteus evangeliet att efter att vi har haft jordbävningar och antikrist har trädet fram, och att det ska komma en stor nöd. Ja, ja. Och så står det att han med stark basunljud ska sända ut till sina änglar och de ska samla hans utvalda från de 4 väderstrecken. Men det är inte vi det. Jo. Nej, nej. Det är oss. Och nej, nej, det är Israel. Det är alla, tror jag då. Ja. Det är i alla fall sån jag känner det. Ja. Och att för där står det ju att det först kommer de döda och så är det vi som är kvar på jorden. Ja. Men kan inte det också stämma då? Nej. Varför inte? Det där är en fel teologi, va? Och det, fler och fler blir medvetna om det är det. De utvalda som det talas om här, det är Israel. Mm. Vi går tillbaka till den här bilden. 7 år. Vi är inte med i vedermödan. Här någonstans hämtar Jesus församlingen till sig. Och det sker harpazo. I 1 Thessalonikerbrevet 4 så står det så här. Då ska de som är döda i Kristus uppstå först. Det är de som ligger i paradiset, va? Nu uppstår de. Och därefter ska vi som är kvar, du och jag, föras bort. Där heter det atomo, och här heter det harpazo. Det är samma ord, det går fruktansvärt fort. Så här, va? Och nu är vi uppe hos Herren. När Jesus kommer tillbaka för att stå på Oljeberget, det är något helt annat. Det är ju kanske tre år senare. För då kommer han ju med sina mångtusen heliga. Det är du och jag. Det betyder att han har hämtat församlingen. Vi är på bröllopet. Vi får våra frikännande domar. Vi får vara med om denna fantastiska fest som jag ska predika om ikväll. Den judiska bröllopsritualen, va? Och när den är klar, då kommer Jesus tillbaka med sina mångtusen heliga. Det är inga änglar, va? Utan det är du och jag. Då kommer vi att stå på Oljeberget tillsammans med honom. Det här bibelstället som man då citerar i Matteus 24 om han, när han kommer, det står ju i och man ska få se människosonen komma på himmelens moln med makt och stor härlighet. Det är ett helt annat skeende. Därför att det sista Jesus gör när han står på Oljeberget med lärjungarna innan han rycks upp. Då står han och pratar med lärjungarna. Vi kan ta det för. Vi tar ett bibelställe i taget, alltså, så du får se skillnaderna här. Nu står han på Oljeberget, Apostlagärningarna 1. Jag börjar vid den 9:e versen. Han har sagt om att ni ska vittna om mig i Jerusalem. När han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp i höjden och ett moln tog honom ur deras åsyn. Det här ordet, när han lyftes upp, det är ett långsamt, sakta uppstigande. För de står ju och tittar, va? De andra som jag citerar i Testar och Korinthierbrevet, det är ju så snabba skeenden. Här kommer han och säger de här änglarna som står där, medan de såg Galileer, sa de, varför står ni och ser mot himmelen? Denna Jesus som har blivit upptagen från er till himmelen ska komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp till himmelen. Hur då? Sakta och majestätiskt. Och det är samma ord, analambano, om de två vittnena som sakta i sina vänners åsyn lyfts upp. Och på samma sätt sakta ska alltså Jesus komma tillbaka. Och de han då räddar, hans utvalda,
från de fyra väderstrecken, det är inte vi. För vi är redan hemma då. Utan det är judarna. För han har ju sagt att inte en enda en av dem ska bli kvar här nere. Okej, ja. Men jag är i alla fall inte helt övertygad. För det står här att han ska komma tillbaka och det är bröllopet och så är det domen. Ja. Så det är inget annat efter det. Och sen så kommer bröllopet är ju när Jerusalem är ju bruden. Ja. Ja. När då? Är det i Uppenbarelseboken? Ja, är det tusen års rike först då? Nej. Ja. När det nya Jerusalem kommer ner. Ja, vi är ju bruden, vi är ju trolovade med Kristus. Men alltså, man måste läsa det i en kronologisk ordning för att förstå skeendet, va? Och det här i Matteus, det har ingenting med brudeskarans uppryckande att göra. Utan det är hans konungsliga återkomst. Och med det grekiska skiljer ju på det. Det är ju solklart att det är två olika tillfällen. Ja, för mig ser det inte såklart. Men vi kan lämna det, och du ska ju predika mer om det här. Ja, du får lyssna ikväll. Ja. Sen så var vi inne på det här med högtiderna. Ska kristna fira Herrens högtider? Ja, tycker jag väl. Ja. Vi är dåliga på det. Ja, vi ska följa Bibeln och vad den säger. Ja. Och studera Bibeln, Bibelns ord. Mm. Eller ville du säga mer om det här? Jag menar inte... Nej, om högtiderna är intressant. För ja. de lägger ju Herren fast redan i skapelsen. Just det. Ingenting fanns då. Nej. Och i skapelsen så lägger han ju fast högtiderna. Jag vet inte om du hörde jag talade om det här om kvällen, tror jag. Men de här fasta tiderna i första Mosebok 1:1. Särskilda tiderna. Det står ju i 14:e versen, Mosebok 1:14. Var det på himmelens fäste ljus som skiljer dagen från natten, och må de vara till tecken och till att utmärka särskilda tider, dagar och år. Det ordet tider, det heter på hebreiska moed. Mm. Och moed betyder en högtidlig sammankomst. Mm. Och så undrar vi, vad är det för en sammankomst? Och när du läser i 3:e Mosebok 23 då, så står det tydligt, dessa är och Herrens moadim, plural. Och vilka är de? Jo, de är påsken, osyrade brödet, vift och förkärven, pingsten och allt det här. Där kom. Så det har Gud redan lagt ner i skapelsen. Helt i begynnelsen. Ja, och det säger mig då att Gud tydligen i sitt förutvetande såg att det skulle komma att behövas en påsk. Det skulle komma att behövas ett påskalamm. Det såg han redan i skapelsen. Och därför lägger han in det. Och så, hur effektuerar han det? Jo, han måste då ha ett folk, Israel, som börjar fira högtiderna. Och ur detta folk kommer Jesus som sen är uppfyllelsen av högtiderna och så vidare. Och så vidare. Så att det här ligger redan i skapelsen, va? Ja, och det är också jätteintressant hur lammets blod är över dödpostarna för att dödsänglarna inte ska kunna komma och dräpa barnen redan i Gamla testamentet, och så att det är ett parallellt till Jesus och vad han gjorde absolut. För oss på korset. Absolut. Och den bokstaven, det ska strykas på dörrposterna och på dörrträet, och det blir bokstaven Shai, liv. Bokstaven liv. Ja. Ja. Och så går pappa med barnen och familjen in under blodets beskydd. Ja. Mm. Och liv, alltså de här grekiska bokstaven, nej ursäkta, hebreiska bokstaverna. Är det inte så att de har ett tallvärde? Jo. Det är också mycket intressant. I Bibeln så är det fullt av siffror. Ja. Och även om kapitel och indelningen och sånt inte var kanske där till att börja med, så har ju Gud i sitt ord mycket med siffror. Ja. Det är 7 dagar, det är 6. Han är noggrann. Ja. Ja, det och det har du också studerat. Ja, det var en period när jag själv var fascinerad av det. På 60-talet läste jag väldigt mycket om det här. Och det har fått vara till hjälp för många människor att ta emot Jesus. När de har fascinerats av hur exakt Gud är. Så att det finns både på hebreiska och grekiska.
Och det finns lexikon för det här, så att vi behöver liksom inte, och i den DVD:n som ligger där uppe, va, där finns en introduktion till hur man ska förstå det här, va. Vi tar ett exempel. Ni kan ju klippa bort allt. Nej, efter Jesu uppståndelse. Efter Jesu uppståndelse, då är jag framme nu i Johannes evangeliet, det 21 kapitlet. Så står det att när morgonen kom stod Jesus där hos lärjungarna. En sidogrej bara, det fantastiska är att Petrus är med. Från Petrus förnekelse, när han säger jag känner honom inte, jag är inte en av dem och allt det här. Petrus stora kollaps inför hela lärjungakretsen, så kollapsar han i sitt andliga liv. Men då är Petrus med. Vad är det som har hänt? Jo, Petrus har haft ett själavårdssamtal med Jesus. Därför att i första Korintierbrevet 15 så räknas det upp alla de människor som såg Jesus efter hans uppståndelse. Va? Ja. Och så står det där, först visade han sig för Petrus. Innan han visade sig för lärjungarna. Så det här är ett fantastiskt själavårdssamtal. Nu är han där. Och i Bibeln står det då att de hade inte fått någon fisk. Jesus säger, skicka ut näten igen på andra sidan där. Och nu fick de 153 fiskar. Ja. Ja. Men det låg en också på elden. De hade fått en. De fick 154 hästar. Fiskar. Fiskare. 154 fiskar fick de. Ja. 154. Mm. Vi talar ju om 7 som ett heligt tal. Och det är det. Det talar om harmoni och helighet. Och delar du 154 med 7 så får du talet 22. Ja. 22 är talet för vad ska jag säga, förlust eller klagan eller... Vi kan gå till klagovisorna så får du se om jag nu hittar det. Klagovisorna. Ordspråksboken. Klagovisorna. Alltså, då finns inte den i min bibel? Jo, där finns den efter Jeremia. Är den efter Jeremia? Ja. 22 är alltså talet för lidande. Lidande. 7 gånger 22, alltså när Jesus har lidit fullkomligt, då blir det 154. Och därför när han nu efter sin uppståndelse och i de här 40 dagarna när han vandrar med lärjungarna efter sin uppståndelse, ja, så får de 154 fiskar. Och då kan du titta här, va. Om du tittar i klagovisorna, det första kapitlet har 22 verser. Det andra kapitlet har 22 verser. Mm. Det handlar om lidande, va? Klagovisorna. Ja. Det tredje kapitlet har 66 verser. Som är 3 gånger 22, därför att 3 är uppståndelsens tal som behandlas här. Ja. Och det fjärde kapitlet det har också... Mm. 22 verser och det femte har 22 verser. Ja. Alltså det här är Guds perfektionism. Jakob, lidandets tjänare, var den 22 från Adam. Lidandets tjänare när det talas om Jesus, psalm 22. Mm. Hesekiel 22 talar om Jerusalems lidande. Om du tittar i menoran, ljusstaken, så har den 3-3-3, det är 9 kalkar. 3-3-3, det är 9, det är 18. Och så har den 4 i mittenstången. Och den talar alltså om församlingens lidande. Va? Och 22 bokstaven i det hebreiska alfabetet, tav, som då har korsets. Alltså det här är helt enormt. Det är en helt matematisk värld när du tränger in i det här. Va? Gud har skapat matematik. Ja, ja. Och Gud har, alltså det är så många nivåer i Bibeln. Ja, ja. Så det är intressant. Och apropå talet 22. Ja, det var bara
ett tag. Ja, men... sen kan man ju tala om 666. Ja. Eller Jesusnamnet som är 888. Ja. Eftersom 8 är talet för en ny begynnelse. Och Jesus var en ny begynnelse. Mm. Och det åttonde årtusendet efter tusenårsriket är nya himlar och ny jord. Det är också det åttonde årtusendet. Så det är konsekvent. Och så disse lagene, 613. Och så var det i granatäpple. 613. Har du räknat dem? Nej, du sa det. Ja, ja. På predikan igår. Ja, ja. Men är det varje gång att det är 613? Ja, ta på dig ett stort plastförkläde, ja. För det stänker. Och så öppnar du och så lägger du 100 och 100. Jag har gjort det. Men hur hänger det ihop, granatäpple och lagarna som det gett till judarna? Var det vid Sinai? Ja, ja, just det. Ja. Och Gud säger, vet du, på den efoden som prästen hade. Längst ner skulle det hänga bjällror. Ja. Och så här små granatäpplen som liksom plingade. Va? Ja. För att nu var man inför lagen. Ja. Alltså Gud är så perfekt. Mm. Men samtidigt med det. Ja. Det vi pratar om nu, det är intressant. Ja. Det är superintressant. Mm. Men det är inte frälsningsavgörande. Nej. Det är blodet. Mm. Så det är intressant. Mm. Men det är inte frälsningsavgörande. Det är det inte, men nej. Samtidigt så är det bra att veta sanningen. Så ja. Att man vet vart man är och att man vaknar. Ja. Så att man kan med större frimodighet gå ut och predika, ja, och få folk frälsta, ja. Eller med större frimodighet eller trygghet, ja. Samla sina skatter i himlen, ge till Guds verk, ja. och att det blir lättare att hålla sig borta från det som alltså synden och det som förblinder oss, ja, det är det. Så jag tror det, jag syns det är viktigt. Ja, det är viktigt, men ja. Som jag sa, det är viktigt, det är intressant. Men det är inte frälsningsavgörande. Nej, det är det inte. Jag hade en matematiklärare på 60-talet då, när jag höll på med det här. Va? Mm. Han var matematiklärare. Och han fick fatt i den CD:n där med Bibelns talvärden. Och han blev alltså frälst. Mm. Han var inte frälst innan. Men när han såg denna ofantliga skatt som finns i Bibeln. Va? Ja. Och det, för mig så vittnar det om Guds härlighet. Ja. Och att han är, alltså för mig så får jag mer i syn av det, va. Ja. Jag vill bara nämna att du har, om man är intresserad att köpa den här CD-skivan eller de här böckerna, så går det an och beställer dem på din hemsida. Ja. Och den är den står här, ja. Dan Johansson. .nu. Dan Johansson.nu. Ja. För mig så är det bara okej, okay, men tillbaka till, väldigt intressant att du nämnde talet 22. Uh-huh. För det har väldigt med Israel att göra. I Norge så var det då ett Arbeiderpartiet, Socialdemokraterna är det väl kanske. Uh-huh. De var vänner med Israel. Uh-huh. Och så var det de här ungdomarna, AUF, uh-huh. som ville liksom, som började bli så här boykott Israel och helt motsatt. Uh-huh. Och så blev det till då att sån jag upplever det, att sån jag vill framställa det, för det är sån jag upplever det, är att de som var de vuxna Arbeiderpartiet, mm. som var vänner med Israel, mm. de ungdomarna fick de här till att missbruka sitt vänskap med Israel, mm. och få Israel till att gå in i ett samarbete med terrorister, mm. Hamas. Mm. Och det var också den här fredsavtalen, mm. Som det var snack om att de skulle dela Israel på ett sätt som inte man ska göra enligt Bibeln. Mm. Då kommer det förbannelse. Man må bara inte göra det. Och det är alltså sånt för oss alla samman att vi lever under förbannelsen. Mm. Och så får vi ta emot Jesus och så kommer vi under välsignelsen. Mm. Och om man inte gör det eller inte vill göra det, så är man under förbannelsen. Det är bara sån det är. Det är inte Gud som är slem. Gud är god för han har gett oss en lösning och en utväg. Vi kan ta emot
förbannelsen, nej, ursäkta, vi kan ta emot välsignelsen, vi kan ta emot frälsningen. Vad var Jesus gjorde på korset? Det är fritt givet. Men man kan inte bestämma reglerna att nej, så vill jag att det ska vara. Så men okej, okay, så 22 juli så hade vi ett terrordåd i Norge som var fruktansvärt, men det var då dessa ungdomarna på AUF-ungdomarna på den öja som de var med på, och till dem fick uppleva en väldigt väldigt svår. Jag har hört, jag reser en del i Norge, va, ända ner från söder ända upp till Laxelv och Hammerfest, och jag har hört, men man har berättat att bara några dagar innan, det var ett läger på Utöja, va, ja, några, eller i det lägret hölls det ett väldigt starkt antisemitiskt tal till alla ungdomarna. Mm. Och det var hon, den kvinnliga för detta premiärministern Brundtland. Gro Harlem Brundtland. Ja, det namnet har jag hört. Va? Jag har inte hört vad hon har sagt. Va? Mm. Och jag vet att någon vecka innan hade tydligen Palestinagrupperna hyrt hela ön. Och så har man byggt en mur av papper och brädor och allt sånt här för att dela. Och så övade man folk i, den ena gruppen var då judar och den andra var palestinier. Det har du inte hört. Då vet jag mer än dig. Men man delade alltså Utöja och så höll man ett fruktansvärt läger där i hat mot Israel. Va? Men jag vet ju, det är väldigt svårt att säga då att hela Utöja-katastrofen var Guds straff över alla de här ungdomarna. Jag har svårt att säga det rätt ut, utan jag är bara förvånad över att det skedde samtidigt i princip. Man kanske kan säga det på ett annat sätt. Kanske det var inte Guds straff, men det är den förbannelsen som du drar med dig om du går emot de här bibliska principerna. Om för exempel jag dyrker eller kallar på spådoms, går till spådomskärringer, jag får förbannelse över livet mitt. Jag får det, demonerna kommer in. Om jag synder så får jag demoner in i mitt liv. Ikke sant? Det kan ju vara så att man säger att de, Guds beskydd fanns inte där på grund av deras handlingar. Ja. Jag vet ju hur, när ni i Norge, när ni hittade olja till exempel, ja, då hade ju Israel ingen olja. Idag har Israel både olja och gas, en av de största fyndigheterna i världen finns nu där. Va? Och då kom Israel till Norge och sa, får vi köpa olja? Och då sa den norska regeringen, nej, det får ni inte. Ett år senare kommer Israel tillbaka igen. Kan vi få köpa olja utav er? Nej, vi vill inte störa våra relationer då med arabvärlden. Va? Någon vecka efter bara så kapsejsar världens största oljeplattform, Alexander Kielland. Och 123 oljearbetare följer med plattformen ner i djupet. Mm. Då hade man alltså vägrat Israel det de borde få rätt till. Va? Mm. Och ja, man skulle kunna säga att där kom straffet. De hade inte beskydd längre där, utan det slog till. Och där finns mängder av sådana exempel på där det har hänt när man har tagit beslut i den amerikanska senaten och så vidare. Och vad som sen har hänt bara någon vecka efteråt och så vidare och så vidare. Mm. Så att man kanske kan säga som du säger att det är inte en förbannelse på det viset. Va? Men att det är en, man har inget beskydd. Mm. Gud drar undan beskyddet för Gud, katastrofen. Och Gud säger, jag vill välsigna dig, jag vill... ge det så du har mer än nok till att även ge till ett gott verk. Men du må följa mig och mina bud. Du må göra som ordet säger och du må ära Gud. Du kan inte ha avguder. Simple as that, take it or leave it. Och ja, just det. Ja, det här är intressant. Jag älskar sådana här samtal. Att få sitta i en krets med några stycken och som jag säger, bryta ordet. För jag vet ju inte allting. Min kunskap är bara ett styckverk. Och jag upplever bara, ju mer jag läser, ju mer förstår jag att jag vet ingenting. Va? Utan att få sitta då och bara samtala så här. Va? För mig så var det så när jag började läsa Bibeln. Och då ville jag liksom, då jag visste ingenting om platserna, om namnen,
Och sånt, så jag försökte allt jag kunde få det här på plats med att se på kartan bak i Bibeln och jag såg också på såna här filmer som har gjort om Samson och Delilah bara för att få liksom det här på plats, bara få det in, för det står i vårt ord, eller Guds ord, att vi ska studera ordet. Vi ska grunda på det. Ja. Men att du har studerat så mycket och så fortsatt, 60 år. Och fortsatt så har du liksom den känslan. Den första boken jag skrev, det är den här. Mm-hmm. Vad händer när man dör? Ja. Den heter förut Evigt liv och evigt död. Va? Okay. Det var så en intellektuell titel som jag kom på. Då. Orsaken till att jag skrev den här, vi kom ju då från Jehovas vittnen och vi hade ju en helt annan syn. Det finns inget helvete, det finns inget paradis och när man dör så dör man och vi trodde inte på den odödliga själen och bla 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 bla. Mm. Och så dog min mamma, hon fick cancer och dog. Och liksom, då sa jag, ja, hon sover, sa någon. Någon sa att hon är hemma hos Herren. Och någon sa att hon ser dig. Och tänkte jag, nej men det går inte. Ser hon mig nu ifrån någon plats, då måste hon bli ledsen över det liv som jag lever. Va? Och så började jag studera. Den här tog 8 år att skriva. Mm. Dels att gå igenom allt jag kunde hitta om Bibeln och evigheten. Och så läsa vad andra författare hade skrivit i de här frågorna. Mm. Och här tycker jag att jag fick liksom en bild där jag kunde placera in hur Gud har en plan. Han har ett körschema kan vi säga som han följer. Va? Så att den här var en längtan att få veta vad som händer. Och i det här är ju, när man dör, segermomentet är ju bröllopet. Det är ju mitt, jag vill säga, favorittema. Att få tala om bröllopet. Mm. Och allt det här vi gör nu, en tv-inspelning eller gudstjänst och kvällsmöten och barn, söndagsskola, allt det här, det är etappmål. Ja. Men målet är bröllopet. Och där måste, och det talar vi nästan inte om. Vi hör nästan ingenstans i Sverige att man i församlingarna undervisar om bröllop eller om Jesu återkomst. Jag sa här någon kväll, va, om jag skulle predika ikväll om dopet så hittar jag en 20 bibelställen där jag kan ge min syn på dopet. Och dopet är viktigt. Va. Om jag ska tala om nattvarden så hittar jag 6 eller 7 bibelställen som jag kan förklara nattvarden. Va. Ja. Jesu återkomst som vi inte talar om. Mm. Står på 565 ställen. Mm. Man har alltså i Amerika gjort en särskild bibel som heter The Second Coming Bible. Man har tagit ut alla bibelställen ur bibeln och gjort en egen bibel bara om det. 560. Det är det näst största ämnet i bibeln efter försoningen. Och det talar vi inte om. Mm. Så jag brinner för att väcka en känsla, en längtan efter bröllopet. Och får jag den längtan, då får jag också en längtan att leva i helgelse. Försöka, jag är inte felfri, men försök att leva i helgelse. Det är en kärleksrelation det handlar om till Jesus. Det är inga teorier, utan det är en relation till han som är min brudgum. En relation till honom. Mm. Och det är på en måte det också söka Gud som ger helgelse. Precis. Och Linda har ju skrivit den, jag fick den när jag predikade förra gången i arken, som heter Ni ska vara heliga därför att jag är helig. Ja, och där fick jag lära mig mycket just om vikten av helgelse. Va? Och tittar vi då ut i församlingarna, ja då kan man ju faktiskt ha mycket kommentarer om hur folk lever idag. Va? Mm. Ja, men det, jag tror också det som jag tänker är att om man inte predikar hela Bibeln så kan det vara lätt att man tappar folk eller folk fokus. Ja, alltså att man de slumrar, om du förstår mig. Jag är så tacksam för att du har skrivit alla de här böckerna, för då har jag liksom, då behöver jag inte skriva allt själv. Jag behöver inte uppfinna det på nytt. Nej, för det är liksom allt här, då har jag det klart. Ja. Och jag skulle kunna fortsätta. Ja, jag är ledig. Jag åker hem på söndag morgon så att ja, det är härligt då. Vi får till mer.
Men det här med, jag vet inte hur jag ska avsluta. Det är som du nämnde, The Second Coming Bible. Den ja. Noterat jag med, den må jag se om jag kan få tak på. Den hittar du på nätet. Ja, det är säkert ganska intressant att alltså studera det och så, ja. Och så blir bättre känt med Bibeln. Så här tjock Bibel. Bara med bibelställare omkring Jesu återkomst. Mm. Och den har du läst? Ja, ja. Ja. Självklart. Ja. Och så sen, jo, jag tänkte på när vi var inne på det här med att vi ska fira Herrens högtider. Ja. Och så sa du ju innan jag pratat med dig ett tag tillbaka idag, så sa du ju så här, men det finns ju de som på något sätt tar det lite och blir judar, alltså det går lite för långt. Ja, de blir för, så att säga, de är alla, de är, kan vi säga, Israelvänner, va. Mm. Men man blir på något sätt lite för fanatisk. Man upplever att man ska, judarna tror ju inte på treenigheten. Och i de här kretsarna så säger man nej till treenigheten. Därför att judarna tror ju inte på treenigheten. Okay. I de kretsarna har det kommit fram tankar om att vi ska inte tillbe Jesus. Därför att då tillber vi en avgud. Utan vi ska tillbe en messias. Jaha, ja. Och så ska vi inte gå i kyrkan på söndag, utan vi ska gå i kyrkan på lördag. Så det blir okay, liksom... Det var ju väldigt extremt. Men vad med de som kanske tar på sig en sån här... Vad heter det? Kippa. Kippa. Ja. Är det liksom någonting... Nej, det tycker jag inte vi ska göra. Nej. Utan det är en judisk sedvänja. Va? Mm. Och den uppstod under romarriket. Okay. Romarna hade ingen mössa på huvudet. Mm. De var fria människor. Mm. Men juden som tjänare och som slav skulle med kippan visa att han hade en herre över sig. Ja. Och idag har ju judarna kippa, och det är för att visa att här slutar jag och här kommer ta Gud vid liksom, va. Ja. Men jag använder inte kippa. Jo, när jag är i Israel på gudstjänsten, då använder jag kippa. Mm. Av, kan man säga, kanske av solidaritet med mina syskon så gör jag det. Men för mig är det ingen tradition. Nej, inte på det viset. Va? Så att jag upplever att vi ska inte bli för fanatiska. Just det var ju det att det står i Bibeln att judarna har ju alla de här lagarna, mens Paulus säger ju, nej men dere som är hedningar, dere ska bara tänka på det här och det här och det här. Ja. Eller hur? Att du ska bara tänka på, du kan äta vad du vill, men om du får veta att det är offrat till avgudar, så ska du stå i avsnittet där. Ja. För mig är det viktiga, det brukar jag undervisa om, när jag vandrar med grupper i Israel och vi kommer upp till saligprisningarnas berg, så brukar jag titta i Matteus evangeliet, bergspredikan. Va? Och sådana då Israel, de kan komma till mig och säga, du håller väl hela lagen? Nej, det gör jag inte. Därför att lagen är given till judarna. Och tittar jag på, nu har du inte tagit med den boken här, men jag har gett ut en bok som behandlar just lagen, 613 bud, granatäpplet. 613 bud, och det är ju snoddarna på talitten, va? Ja. Det är ju 613. Så att juden går in under lagen när han tar på sig den här, va? Och bildar en bönevrå här. Va? Och går igenom de 613 buden, de finns i den boken, va? Så ser jag att det är massor av det angår inte mig, utan det har med Herrens förhållande till det judiska folket. Samtidigt som det finns saker som jag tycker är viktigt och som är självklart för mig att försöka hålla. Va? Utan det som är viktigt för mig är Jesu bergspredikan. Kapitlerna 5, 6 och halva 7an där. Va? Och där hänvisar han ju till lagen. Han börjar med välsignelserna där, ni är jordens salt, alltså vår uppgift är det här. Och så går han in i sex olika lagar, och i alla lagarna börjar han med att säga, ni har hört att det blev sagt, men jag säger er. Och så skärper han det här, va. Och så efter det kommer ju en mängd uppräkningar då om tiondegivandet och andakt och böner och hela det här. Den biten är för mig, jag kallar den biten för Jesu regeringsdeklaration. State of the Union, som amerikanerna säger. Där visar Jesus, så här ska det funka i mitt rike. Nåväl, nu ger lärjungarna sig ut och de kommer på olika platser. Hedningar blir plötsligt frälsta och nu blir det en konflikt. Då ska de hålla lagen?
Och man för upp det till Jerusalem, till äldstekåren där, och de sätter sig i ett möte, studerar skrifterna, och så säger de så här i det 15 kapitlet, tror jag det är, säger de: den helige ande och vi har kommit överens om att på hedningarna inte lägga något annat än följande viktiga moment. Och så kommer ett antal regler. Så att bergspredikan plus beslutet i Jerusalem plus allmänt sen vad Paulus sen skriver om hur vi ska leva och allt här. Det är mitt rättesnöre. Ja, det så tycker jag låter det, bra. Ja, det är det som gäller för mig. Va? Ja, mig också. Ja. Och jo, vi ska avsluta. Jo, jag tänker så här att för att Jesus, han har uppföljt, eller alltså, sorry med min svenska, men han har uppfyllt lagen. Uppfyllt lagen. Ja, uppfyllt lagen. Ja. Och vi ska följa Jesus, och det betyder att vi ska läsa ordet, vi ska studera ordet, och i det kommer helgelsen. Ja. Ja. Och det är rätt. Ja. Så. Okej, okay, då får vi avsluta för den här gången. Ja. Det var väldigt härligt att prata med dig. Tack Mette, det var intressant att bryta tankar så här, och så får vi se. Ja. Det gäller att stå fast. Stå fast. Jag säger ett ord i avslutning. En av världens kanske största politiker genom historien, Winston Churchill. Mm. Han utbildades på ett universitet i England. Och alla eleverna där var ju så fascinerade. Den mest berömde politikern i världen har studerat här. I biblioteket där vi går, vad var det han läste som gjorde att han blev så stor liksom, va? Och så får man reda på att styrelsen har bjudit in Winston Churchill att besöka universitetet. Och man är ju helt i upplösning. Nu ska vi få veta vilka böcker det var han läste, hemligheten som gjorde honom så stor. Och så kommer han, och så blir det hans tid, och så går han upp i talarstolen. Och så tittar han ut över hela auditoriet av elever då så här. Och så säger han så här: ge inte upp. Och så tittar han så här: ge inte upp. Ge inte upp. Okay. Och så gick han och satte sig. Det var hemligheten. Ja. Allt det vi har pratat om här. Ja. Det är inte hur vi började vår vandring med Jesus, utan hur vi avslutar vår vandring med Jesus. Därför är det så viktigt att inte ge upp. Bibelskolan Jesus helar och upprättar kan du välja mellan upprättelselinjen och träningslinjen. Upprättelselinjen är ett år för eget helande. Träningslinjen är för att rustas till tjänst. För mer information, gå in på vår hemsida www.bibelskolan.org. Du ska säga ja innan du frågar hur. Ansök redan idag. Det här är pastor Linda ifrån Arken, och det som är nytt i år för Arkens bibelskola Jesus helar och upprättar är att du kan ansöka om stipendium, och då kommer vi att sponsra dig i 9 månader, och du får möjlighet att tjäna här inom olika områden och tränas till tjänst, både förbön och evangelisation och outreach. Så skynda dig och titta på Arkens hemsida och läs vidare om det här stipendiet.
Hej, jag heter Daniel och jag har nu strax gått 2 år på Arkens bibelskola. Det här är en fantastisk plats med stark Guds närvaro och där man kan få växa upp i sin sanna identitet. Där man kan få fördjupa sig i sin Guds relation och lära sig mer om vad Gud har att erbjuda för dig. Jag rekommenderar det här starkt. Det bästa man kan investera i är att gå bibelskola. Det är en superbra grund till hela ditt liv. Så kom till Arken bibelskola. Vi ses. Så säger Herren. Ställer vi vägarna och spana. Fråga efter de urgamla stigarna. Fråga efter den goda vägen och vandra på den. Så ska ni finna ro för era själar. Jeremia 6:16. Jag heter Anneli och går upprättelselinjen på Arkens bibelskola. Gud är god och han har bara goda gåvor att ge. Amen. Hej, jag heter Maria och jag går bibelskolan Jesus helar och upprättar. Och jag har kommit hit därför att jag har känt att jag skulle vilja leva mitt liv tillsammans med Herren. Men jag har samtidigt också känt att det här är någonting som jag inte vill göra i egen kraft. Och så har det varit ofta tidigare. Att det har blivit som om livet skulle komma emellan mig och Herren. Men nu den här hösten 2018 så bestämde jag mig för att nu sätter jag Herren först. Jag söker först hans rike. Så att ingenting annat tar den första platsen i mitt liv. Och det är ett beslut som jag inte har ångrat, för att här har jag verkligen fått leva min tro. Det har inte mera varit så här som tidigare att jag tycker att jag har fått försvara den, utan här har jag ställt mina fötter på klippan och här får jag leva ut det jag tror på och leva i den tron och leva av den tron istället för att försvara varför jag tror. För att Herren är så god, han bara ger oss goda gåvor. Och han vill leva med dig så att det blir en verklighet, inte ett spel för fasaderna. Så min längtan att få leva ut, vara kreativ i min tro och samtidigt finna den där vilan i den, den har verkligen mötts när jag har fått gå här. Här finns lärare som är så duktiga på att undervisa, men de gör det också till någonting som är mer än bara sånt som går in i huvudet. Jag får tro på det som jag lever av. Och att få känna både den här vilan och få redskapen att vandra tillsammans i min tro och tjäna människor och dela Guds rike i världen, det är ju det som jag har längtat efter. Så innan jag kom hit så kändes det ofta som att någonting kom emellan mig och Jesus. Och det har varit en sorg och en frustration, men den börjar släppa. Och jag är så tacksam över att Jesus har hållit i mig under alla de här åren som jag bara har längtat hit. Och nu får jag gå här och han håller i mig och han fortsätter sitt goda verk i mig. Och han är inte färdig med mig, utan jag får vandra vidare med honom resten av mina livsdagar. Och känner du som jag att du vill utvecklas själv och du vill vandra tillsammans med Herren på hans vägar, så tycker jag du ska ta steget och komma du också, för att här är det verkligen ett äventyr som väntar. 1 år innan jag kom till Arkens bibelskola så var jag så fast i prestation att jag var nära på att bli utbränd. Jag hade jobbat som frilansande musiker i 7 år. Men så kom jag till Arkens bibelskola och fick pröva på att sjunga till Jesus. Och nu känner jag i mitt hjärta att jag är frälst, att Jesus har frälst mig. För nu känner jag idag att jag är helt fri från prestation. Musiken är helt förvandlad till mig. Det är en sån glädje, som frid att få lovsjunga. Och jag är fri.